Johansson. Ja, det är en bra boll fram till Sjölund. Han håller bollen i spel och Nyman är där och går 1-0 för Norrköping! Kristoffer Nyman, hans 8:e mål för säsongen. Åttonde matchminuten. En bra boll där från Andreas Johansson fram till Sjölund. Och för ett kort ögonblick trodde man att bollen skulle rinna över kortlinjen. Men Sjölund hann upp. Och Nyman var där och högg som en kobra. Nyman noteras alltså för sin 8:e mål. När han ger hemmalaget ledningen.